Hejsan! Här ligger jag i snön och njuter i solen en vacker dag med spegeln bakom mig. Kanske dags att passa på att njuta lite i solen, ni alla innesittare, för snart så är det sommar och då kan ni inte ligga i snö så här. Så kom ut nu, låt spelet vara, se inte på något dåligt tv-program utan ut och njut i snön.